Hej och välkomna till Rapportfloden som idag handlar om H&M, Oriflame, Axfood, Bilia och Swedish Match. Och till min hjälp så har jag två stycken retail-analytiker. Vi har Peter Wallin, välkommen, och Erik Sandstedt, välkomna hit. Lite kort bara, vad är ert samlade intryck om rapportperioden so far? Hittills har det varit lite blandat. Verkstadsbolagen har sett ganska bra ut, men den generella bilden är att det har varit ganska så blandat hittills. Peter, vad säger du? Jag instämmer helt med Erik. Det har varit blandat, men kanske framförallt exportbolagen har ju gått bäst, medan de exponerade mot inhemsk, kanske mer diskretionär konsumtion, kanske varit lite svagare. Mm. Vi ska grotta lite mer vad ni menar egentligen. Först så ska vi ta och titta på rapportaktuella Oriflame. Så här började det en gång i tidernas begynnelse. Oriflame, som startade i en tvårummare i Stockholm 1967, har idag utvecklats till en internationell kosmetikajätte som omsätter drygt 13 miljarder kronor om året. Och 2004 noterades Oriflame på Nasdaq OMX i Stockholm. Företaget säljer kosmetik- och hårdvårdsprodukter i över 60 länder och har ett produktutbud på cirka 1000 artiklar. Affärsidén bygger på att ombud för företaget säljer till vänner och bekanta i sitt närområde. Idag är de 3,6 miljoner hemförsäljare och merparten är kvinnor. Hur var rapporten egentligen? Det är en liten blandad rapport där jag personligen tycker att det positiva överväger det negativa. Själva kvartalsrapporten i sig är egentligen mycket bättre än väntat, där man levererar på vad jag tycker är de viktiga punkterna, som försäljningen i Ryssland och även rörelsemarginalen. Däremot såg det lite sämre ut vad det gäller just rekryteringen av nya försäljningskonsulenter, som aktiemarknaden tar en del fokus på här idag, vilket gör att aktien är relativt oförändrad trots att 1Q-rapporten i sig var betydligt bättre än väntat. Mm. Försäljningskonsulenter säger ju, det är alltså de här oftast kvinnor som säljer deras hudvårds- och sminkprodukter. Vilka är de viktigaste marknaderna? Ja, Ryssland är den klart viktigaste marknaden för Oriflame. Den står för ungefär en tredjedel av försäljningen. Och utöver det så kan man generellt sett säga att bolaget är exponerat mot tillväxtmarknader. Så vid sidan om Ryssland så är det Ukraina, Kazakstan, Indonesien. Men generellt sett så är det väldigt mycket fokus mot tillväxtländer. Finns någon risk att det är just där man har sina återförsäljare? Ganska så snabbväxande länder, men det kommer ju också med en viss risk naturligtvis. I Oriflames fall har man till exempel en stor känslighet mot den ryska rubeln, som man är ganska utsatt för förändringar i valutakurser. Det finns politiska risker etc. Så att riskerna är ju generellt sett ganska höga i de här länderna, men det finns också en tillväxtpotential som vi tycker ser ganska intressant ut. Är det det som du som investerare tycker är spännande i det här bolaget? Oriflame historiskt sett har man köpt framförallt för tillväxtpotentialen och för att man har gillat just det emerging market-exponeringen. Nu ser bolaget lite annorlunda ut för tillfället än vad det har gjort historiskt sett. Man växer egentligen inte alls i Ryssland idag, utan stötte på lite problem där i slutet av föregående år, men som man tar ganska mycket åtgärder för att återställa den försäljningstillväxten, och det tycker jag vi såg tendenser till i rapporten också. Mm. Så du är positiv? Vi är positiva till Oriflame. Mm. I fredags så kom det nya siffror från Handelns utredningsinstitut som visar att det är full fart i handeln. 2011 var ett tufft år och vi tror positivt på 2012. Det har börjat väldigt bra och vi tror på en bra höst. Efter ett decennium av ständig tillväxt så minskade detaljhandeln i omsättning under 2011. Men nu ser det alltså ut som om ökningen kommer att fortsätta. Det vi har sett är sporthandeln går fortsatt bra även i de här månaderna. Ja, även dagligvaruhandeln har haft en bra start. Mm, ett bolag som verkligen påverkas av vår konsumtion är ju H&M. Vad är det som gör ett sånt företag så framgångsrikt egentligen? Ja, H&M har ju lyckats med det mesta egentligen. Men det är väl några saker jag skulle vilja lyfta fram. Dels har man lyckats med att ta modet globalt, vilket är lite svårare än vad man kan tro vid en första anblick. Men sen har man framförallt en fantastiskt bra inköpsorganisation, vilket gör att man kan köpa in produkter
relativt billigt och sen sälja det vidare till konsument relativt billigt och därmed hålla undan konkurrensen tack vare låga priser och kunna ta ganska mycket marknadsandelar. Sen finns det en ägarstruktur i H&M som borgar för en långsiktighet där familjen fortfarande är den största ägaren. Och generellt sett så har man också en väldigt bra kostnadskontroll i bolaget. Så det är mycket, mycket fina saker i H&M. Mm. Vad har man sin viktigaste försäljning då idag? Försäljningen för H&M är fortfarande Tyskland som är den viktigaste marknaden som står för nästan en fjärdedel av bolagets försäljning idag. Norden är också en viktig marknad för bolaget. Europa som helhet står för ungefär 80% idag. Mm. Var växer man? Det intressanta är att man växer fortfarande ganska mycket i Europa trots att många argumenterar att det börjar bli lite av ett moget bolag där. Men den riktiga tillväxtpotentialen framöver den ser vi i Asien och även i USA. Och sen har H&M relativt nyligen annonserat att man också ska expandera in i Latinamerika där man inte har någon verksamhet alls idag. Mm. Ett annat bolag som har kommit med rapport är Axfood som sysslar med detalj- och partihandel. De kom med en stark rapport och försäljningen var starkare än väntat. Är du överraskad? Ja, försäljningen är lite starkare än väntat. Samtidigt så är rörelseresultatet något sämre än väntat. Men i det stora hela så är det ingen dramatik i den rapporten utan där man missar förväntningarna lite grann är i de divisionerna som marknaden inte tittar speciellt mycket på medan man faktiskt slår förväntningarna i sitt Hemköp och Willys koncept som är de områdena som marknaden tittar mest på. Så jag tycker det är en helt okej rapport. Vilka mer bolag är man har i sin... Axfood äger och driver Hemköpkedjan, Willys och även här i Stockholm Prisextra som är ett lite mindre koncept. Så det är de tre kedjorna man driver ut mot konsumentsätt. Och man är verksam? Man är bara verksam i Sverige idag men i princip över hela landet. Mm. Största, vilka är de viktigaste konkurrenterna? ICA? ICA är ju klar marknadsledande i Sverige idag, men det är en relativt konkurrensutsatt marknad. Coop, naturligtvis en stor aktör. Bergendal, som framförallt är ganska stora i södra Sverige. Sen har vi intåg från utländska aktörer, framförallt på lågprissidan som Lidl är väl värt att nämna där. Så att det är gott om konkurrens som sätter lite press på priserna. Men ändå så tycker man att Axfood är ett rätt stabilt företag, va? Axfood som bolag är ju väldigt stabilt eftersom man säljer ju mat och äta behöver man ju göra oavsett konjunktur. Så att generellt sett har vi väldigt små svängningar i den här typen av bolag. Mm. I livsmedelsbranschen så har det ju många år handlat om matpriserna. Och en viktig fråga som har diskuterats är just matpriserna. Och det har varit ett stående argument i många annonser. Men frågan är om det kan vara en omsvängning på gång. Vi har träffat en av pionjärerna. Jo, du får till och med återbäring. En krona. Tack så mycket. Det är en trend som kommer mer och mer med en mer medveten konsument. Och den är generell för hela Sverige. Alla vill ha bra mat. Idag satsar exempelvis ICA på både ekologiskt och ICA Selection-sortimentet. Men Mikael Andersson har hållit på i 16 år med lokalproducerat ekologiskt och säsongens grönsaker. 85 kronor då, tack. Det är otroligt svårt att ta betalt för kvalitet. Eftersom det finns mycket annat som ser likvärdigt ut, som känns likvärdigt. Som inte håller samma höga kvalitet, som inte är producerat på ett schysst sätt. Och som säljs väldigt billigt. Otroligt mycket fokus på pris hela tiden. Därför gör det svårt att ta bra betalt för bra grejer. Ja, absolut. Svårt att ta betalt för bra grejer från mat till någonting annat man stoppar i munnen. Snus, Swedish Match. Vad har du att säga om Swedish Match just nu? Ja, varför direkt anknyta till det du sa så är det väl det raka motsatsen. Snus och tobak i allmänhet har ju visat. Vi höjde ju skatterna i Sverige på tobak så sent som årsskiftet. Och då höjer ju även tobaksbolagen priserna ofta lite mer så att de förbättrar sin marginal. Och hittills har vi inte sett några tecken på att vi tappar någon försäljningsvolym på det. Så att där är det så att det finns en väldigt, väldigt låg eller hög pristolerans hos kunderna. Delvis då för att nikotin är beroendeframkallande.
Vad är det de gör alltså, Swedish Match? Swedish Match är ju idag ett huvudsakligen rökfritt bolag. Man har jobbat sig dit under de senaste decenniet. För länge sedan hade man ju cigaretter som man har sålt av. Man har sålt av sin piptobaksverksamhet. Så idag är man huvudsakligen ett snusbolag där man har sin huvudverksamhet i Skandinavien och Nordamerika. Sverige, Norge och USA är de stora marknaderna där. Sen har man kvar lite massmarknads- eller maskintillverkade cigarrer i USA, samt att man är delägare i ett bolag som också tillverkar och säljer cigarrer i Europa och Nordamerika. Men den viktiga och deras strategiska långsiktiga fokus är på rökfri tobak. Sen har man också kvar lite det som är så här kärnor. Alltså man har fortfarande tändstickor och tändare, men en väldigt liten del av bolagets intjäning idag. Just det. Ja, det är framförallt snus, och det verkar ju ändå ha en rätt trogen skara köpare. Swedish Match var ju ute i medierna i veckan. EU vill förbjuda smakämnen som man använder för att sätta smak på snus till exempel. Och vi har varit ute i stan här i Stockholm för att höra vad snusarna gör om snuset försvinner. Försöka få tag på det på ett annat sätt. Det lär nog inte vara så himla svårt, tror jag. Men jag tror inte att det kommer försvinna. Jag tror att det är en omöjlighet. Ingen aning. Grejer, men förhoppningsvis skulle jag väl sluta. Jag tror att många kommer börja röka igen. Ja, jag skulle förmodligen bli tvingad att sluta. Då skulle jag sluta snusa. Ja, de tänker sluta vissa här. Och vad tror du om utvecklingen för det här bolaget? Jag tror utvecklingen i år förväntar sig alla kommer vara väldigt bra. Just som konsekvens av att man har höjt priserna, så att man höjer sin marginal i år på snustillverkningen. Och sen har man också en spirande tillväxt, än så länge väl en liten del, men man försöker sälja snus i USA. Idag, den verksamhet man har i USA är ju en annan typ av muntobak som kallas snuff, men det är inte riktigt samma sak. Men förväntningen ligger på att man kommer fortsätta utvecklas väldigt bra, för även de här cigarrerna man säljer i USA, det är små masstillverkade cigarrer i som cellofanförpackningar, går väldigt, väldigt bra. Så att man förväntar sig en ordentlig vinsttillväxt i bolaget i år. Men vad är då riskerna i Swedish Match, som snuset här nu då, om det hotas? Alltså riskerna är ju precis som det här reportaget är inne på, just egentligen mer av lagstiftningskaraktär. Det här, EU kommer ju komma med ett nytt tobaksdirektiv någon gång i höst, där man då utreder med de här smaktillsatserna som, om jag har förstått saker rätt, primärt syftar snarare på röktobak, alltså cigaretter. Och det är samma typ av utredning som även pågår i USA, att man smaktillsätter ämnen som vanilj och liknande som ska gå mot en målgrupp då, ungdomar. Och man vill ju inte liksom ha... Eller man utreder att förbjuda helt enkelt smaktillsatser som kan uppmuntra ungdomar att börja använda tobak. Men är det här verklighet eller är det bara snack? Ja, än så länge så finns ju inget tydligt beslut vare sig fattat i USA eller Europa. Och personligen så tror jag väl att sannolikheten att EU skulle fatta ett beslut som vi då inte skulle kunna få undantag ifrån, så att Swedish Match de facto blir förbjudna att sälja snus i Sverige, det tror jag inte är sannolikt. Kommer de att fortsätta växa? Alltså, i förväntan så kommer de att fortsätta växa, därför att Norge har ju varit i en marknad som har haft väldigt stark tillväxt i många, många år, och det där ser vi egentligen ett tecken på om att i Sverige så är vi en väldigt mogen marknad, och där växer man i princip med priserna. Inte någon stor volymtillväxt att prata om. Medan i Norge har vi haft en väldigt stark utveckling, och i Nordamerika, där växer marknaden också fort. Mm. Om vi tittar på ett annat bolag som är på gång här då, Bilia, vad tror du om det bolaget? Alltså Bilia, man måste säga att Swedish Match är väldigt ocykliskt. De säljer oavsett egentligen konjunktur, så är ju bilförsäljning väldigt cykliskt åt andra sidan. Framförallt mot privatkunder. Vi har haft nu egentligen 3 år med extremt stark nybilsförsäljning mot privatkunder. Och alla förväntar sig att i år så får vi en liten avmattning efter några starka år. Och registreringarna som vi har för de 3 första månaderna i år är ju ner 3%, men där privathushållen viker ännu mer medan företagen fortfarande är ganska aktiva. Så att vi förväntar oss en avmattning efter några bra år, men det är helt normalt cykliskt mönster. Och Bilia, de säljer bilar? Bilia säljer bilar, precis. De är en bilhandlare. De säljer flera märken. Volvo är det största märket. De är även stora på BMW. Och deras marknader är Sverige, primärt även Norge och i viss mån Danmark. Men Volvo och BMW och Renault och Ford och Hyundai, de varumärken de säljer, men, och även ger service. Och det är egentligen den viktiga biten vad det gäller intjäning. För servicemarknaden tjänar man mer pengar på vad man gör att sälja bilar. Mm. Ser du en ljus framtid där då?
Ja, alltså, vi tror väl, som Bilia har ju ganska hårt senaste åren kämpat på att stärka sin servicedel. Att få kunderna att vara med återkommande via servicekontrakt. Att man betalar en månadsavgift för att komma in i förväg och få sin service hos Bilia. För det är ju en mer återkommande tjänst. Eftersom nybilsförsäljningen då går både upp och ner ganska mycket, så service behöver du oavsett konjunktur. Så att vi tror att de kommer att kunna hantera en avmattande marknad bättre än förut. Men fortfarande är det så att en går cykeln ner, så tjänar du mindre pengar än vad du gjorde några år tidigare. Men det är ett normalt mönster. Mm. Nu har vi pratat här idag om bolag som är väldigt konsumtionsberoende. Lite sammanfattningsvis, börjar det rulla på nu eller vad är er känsla? Ja, alltså precis som det här huvudinslaget så har ju alltså, i året, föregående år var ju till mångas förvåning ett av de svagaste året för detaljhandeln på väldigt, väldigt länge. Fast egentligen konsumtionen var ganska bra. Där kan man ju faktiskt egentligen inte Bilia, för nybilsförsäljningen var väldigt stor och stark föregående år. Och den i viss mån stal en del av hushållens köpkraft från vanlig detaljhandel, typ mathandel till exempel, som hade ett ganska så svårt år föregående år. Medan det vi har sett de tre första månaderna i år tyder på att detaljhandeln, typ just Axfood och mathandel och även klädhandel, har hittills i år gått ganska mycket bättre än vad de gjorde föregående år. Mm. Och kort, Erik Sandstedt, du håller med? Ja, det kan också tilläggas där vad det gäller mer från bolagsspecifika fall, att många bolag drabbades av högre inköpskostnader föregående år. Så man hade en konsument som inte riktigt ville lägga sina pengar i detaljhandeln samtidigt som man drabbades av högre inköpskostnader. Jag tänker på bolag som H&M, Kappahl till exempel. I år ser det betydligt bättre ut vad det gäller inköpssituationen. Härligt! Tack så hemskt mycket för att ni har varit med oss. Och tack för att ni har tittat. Nu sätter vi punkt för det här avsnittet av Rapportfloden. Hej, hej!